under hösten och vintern så kommer de som jobbar i Östersunds kommun få prova på aktiviteter. Mm. Och då tänkte jag att du ska få berätta lite grann vad det är för någonting som de kommer få testa. Mm. Under den 19 september till den 27 november så kommer kommunen att satsa på något som heter prova på aktiviteter. Och det är alltså friskvårdsaktiviteter som vi tänkte köra idag. Och då kan man under den här perioden få testa på lite alla möjliga typer av aktiviteter som zumba och spinning och test av viktminskningsprogram. Vad är det mer? Squash. Ja. Det jag undrar över, om man skulle få för sig att man vill prova det här nu då. Mm. Hur ska man gå tillväga för att kunna få testa? Man ska få en rekvisition från sin chef som man ska ta med sig till den här friskvårdsleverantören då. Så man ska få det godkänt av sin chef först då. Mm. Så ska man också boka, ta kontakt med den friskvårdsleverantören och boka plats själv då. Mm. Till den aktivitet som man är intresserad av. Mm. Jag vet att vi hade någon liknande aktivitet alltså förra året som var ganska lyckad. Vad var det för någonting? Vi hade ju stegräkningstävling förra året och det var jättelyckat. Vi fick jättepositiv respons från våra medarbetare och att de ville att vi ska göra om det här. Alltså göra någon ny typ av friskvårdssatsning. Så det här är det som är det nya till hösten. Mm. Mm. Sen undrar jag lite grann kring det här med friskvårdspengen. Hur ser det ut i kommunen? Är vi duktiga på att plocka ut den? Som det ser ut idag så är det 60% av våra medarbetare som nyttjar sitt friskvårdsbidrag. Men vi ser ju gärna att det ska 100% som nyttjar det. Ju fler desto bättre. Så det här är vårt bidrag och försöka uppmuntra våra medarbetare att nyttja sitt friskvårdsbidrag. Då måste jag också fråga, vad har du använt ditt bidrag till? Jag tränar på Friskis & Svettis. Och det är där som jag nyttjar mitt friskvårdsbidrag. Mm. När det gäller de här aktiviteterna, är det någon av dem som du har provat på som du kan rekommendera? Zumba har vi provat på. Det gjorde jag tillsammans med mina kollegor efter en planeringsdag. Och det var jätteroligt. Det är en ny träningsform som har kommit som är väldigt inspirerad av latinamerikansk dans. Och så det var väldigt roligt att kunna få skratta tillsammans och träna tillsammans helt enkelt. Mm.